guys. Today I'm gonna show you my first loading video. Ja. Jag tänker inte landa på den. Nej, nej. Jag ska bara tvärs över. Det är lugnt. Ja, det är mycket idag alltså. Ja, om du vill. Ja. 24 då? Ja. Ja, den kan halva ström. Ja. Vad sa du? Du kör sakta genom början. Ja, precis.
Vill du byta ut bunten eller? Ja, det tycker jag. Får säga det, de skiter i att slippa förvaringsfaktura om vi slapp anda. Ja, det kostar 2 kronor extra. Ja, precis. Ja. Jag filmar till min YouTube-kanal också. Ja, det är det. Det är min första lastning jag filmar. Byter ut den.
som att någon har oljat in den. Ja. Jajamän, tack. Det gör vi. Så. I guess this video will come up soon. And now comes the next outro. See you in the next video. Thank you.